En övning om centrifugalkraft och koriolskraft som syftar på den videon. Så här tar vi det här exemplet. Nu ska vi räkna lite på bara stoppa in siffror. Om du tar jorden och försöker komma ihåg från tidigare uppgifter det slå upp. Vad är vinkelhastigheten? Så släpper du från 500 meter, säger vi för att vara enkelhetens skull. Försök visa det här med 22 centimeter. Och då måste du också veta något om vad är det för, hur högt upp på jorden ligger den här byggnaden? En annan fråga är, jorden roterar ju österut. Så vilket håll faller den här åt? Det är lätt att tänka så här att om den faller neråt så borde den ju falla åt motsatt håll som jorden roterar åt. Så tänk efter på det. Men det är österut. Och ett sätt att förklara det på är med hjälp av rörelsemängdsmoment som vi ska prata om mer sen. Som är att när den här faller ner, så precis som en konståkare när den drar in armarna så går hastigheten upp åt det hållet som man roterade åt. Så kommer den här också att måste, för att bevara rörelsemängdsmomentet som vi säger i del 2, så måste den här falla åt samma håll som jorden roterar åt. Den här då, vi har hastigheterna och accelerationerna för B efter 3 sekunder. Men försök att räkna ut vad är just de här två extra termerna. Vad är centripetalaccelerationen separat och vad är Coriolis-termen separat vid den här tidpunkten? Så försök att jämföra då olika storlek på olika termer och få en känsla för dem i det exemplet med elektriska skruven. Ja, jag fick de här siffrorna. Centripetalaccelerationen ska ju vara inåt. Och Coriolis-termen är också en viktig del av den här accelerationen. Notera att jag säger Coriolis-term, det här är ju en riktig acceleration, så den finns ju i högerledet, så ska man flytta den till andra ledet så man kan betrakta som en Coriolis-kraft i bemärkelse som jag pratade om i själva videon. Men här är alltså åt andra hållet, vi har inget ord som motsvarar centripetal, centrifugal, så det här i någon bemärkelse är en anti-Coriolis-term. Skissa gärna de här beloppen som funktioner av tiden från 0 till 4 sekunder. Så gör en skiss av hur ser de ut som en funktion av tiden för att få en känsla av vilken är störst. Börjar de från 0? Ja, här är skissen från 0 till 4 sekunder. Och börjar de från 0? Ja, det verkar som den blå kurvan här inte riktigt börjar från 0. Så fundera på det och se till att du vet vilken som är vilken. Det var den här övningen.